1,56. 4,87. Nej, han hade 1,56 förra veckan, men jag ser det bra. De har sprungit 10 och 40 yards. Så man kan säga ett test som testar lite acceleration då, och sen ett som blir lite mer maxhastighet. Fast de gör det ju som en sprint då, eftersom jag har fotocell även på 10 yards då. Springer de hela vägen. 1,62, det var PB på Öberg. 5,11 också PB. Han tar sig. Mäter man saker så tenderar spelarna till att ta i så mycket de kan för att få ett bra värde och tävla mot det. Och det är mycket det vi är ute efter på måndagarna då, för maximal intention att de ska vilja ta i så mycket de kan för att vi ska ha ett snabbt lag på isen till hösten då. Och sen så hoppade vi lite kraftplatta här nere sen. Och då mäter ju plattan trycket ner i backen, kan man säga. Det känns ganska bra. 48,7. Det är inte PB, men det är bästa för sommar. 55,4. Det var bra. Och sen så tar den ju lite tid på olika grejer med. Och så känner du ju av hur snabbt utvecklar man kraft och så vidare. Och då kollar vi på lite olika grejer. Bland annat hopphöjden då, hur högt de hoppar. Men också på hur mycket effekt de utvecklar i watt då. Så watt per kilo. Och det är egentligen det vi är allra mest intresserade av. Och vi är 49,1. Det är inte PB, men det är det högsta för sommaren, tror jag. Ja, det är 50. 50,8 är din bästa. 48,8 var ju förra veckan, så bättre än det. Och 56,4 watt. Betydligt bättre än förra veckan. Det går i rätt riktning. Vad är höjden? 49,1, det är på de orangea. Det är bra. Så då mäter vi hastighet när de kör knäböj. Och det är väl just en dag som idag, så vill vi inte bara att det ska vara fokus på att de ska lyfta så tung vikt som möjligt, utan att de ska fokusera på att lyfta den med lite hastighet då med. Så då kan det vara att de får plocka av lite vikt mot vad de hade haft annars, och sen försöker de förflytta den så snabbt som möjligt då. Och sen när den här linan dras ut då, så känner den ju av hur snabbt den dras ut. Och så får man det då i meter per sekund. Det kan alltid bli lite bättre när kameran är på. Ja, det är alltså så här. Du ska göra mellan 0,5 och 0,75, eller hur? Om du går under 0,5, då får du inte göra mer. Så du måste hålla dig inom området. Går du under betyder att du är trött och då får du inte göra mer. Så nu börjar vi här. Första reppen på 0,61. Andra på 0,61 igen. Tredje 0,58. 0,63, han ökar. 0,56. Ja, en till, kom igen nu. 0,50 och han är klar. Ja, mycket bra. Och idag just försökt vi ligga mellan 0,5 till 0,75 meter per sekund. Som blir någon form av accelerationsstyrka, kan man säga. Så ofta på måndagar då, när de har haft ledigt över helgen och är lite fräschare, så vill vi göra någonting mer explosivt då liksom. För då finns det lite möjlighet att träna med kvalitet då. 56,3 watt, så det var PB watt per kilo. Oj, oj, oj. Har du ringt i klockan någon gång förut? Har du ringt i klockan förut? Nej. Nej? Får jag ringa? Ja, du får ringa den nu. Oj! Vi lär oss mer och mer vad är en bra siffra, vad är en dålig siffra, vad är en bra siffra för spelaren och så vidare. Och så blir det ju lite att man vill kunna styra när ska vi vara fräscha, när ska vi vara slitna, hur ska vi göra då, hur ser det ut då, liksom, så att man lär sig trenderna över tid. Och just nu så vill vi att de ska vara lite slitna, det är ju den typen av träning nu, så att nu vill man nästan att liksom värdena ska gå neråt, om man säger så. Men sen under säsongen så vill vi kunna styra till viktiga matcher att liksom, nu ska de här värdena vara bra, nu ska spelarna vara pigga och fräscha då liksom. Så att det blir mer datadrivet som liksom ska ge feedback till oss coacher hur vi ska styra träningen då.